fick jag ett MMS. Hej pappa, fan. Fitta. Ja, oh, då är jag tydligen farsan utan att jag visste om. Alltså idioter. Du skulle inte ha mitt. Ja just ja, fan. Bra camp. Vadå camp? 3UG! Nej, han satte det uppe. Honken! Du kan fan killa. Sista UG, men då vinner. Ja, vinn den här rundan nu. Smyk camp, smyk! Camp smyk, ditt jävla mongo. Han hör mig inte ens. Han har ju något fel. Han hör mig inte. Kan man inte höra då du steppar? Han står och skjuter och tänker inte på det. Vad fan tror du själv? Ska vi vinna eller ska vi spela seriöst? Ja, då är en pang. Ja, men det handlar inte om punks. Ett lagspel, hon. Ja, men vi har inte fått någon infokake heller. Jag säger ju hela tiden. Det är ju fan främst. Ja, flash av. Var du det eller? Nej, då. Jag är ju inte A1 gärna. Du sa ju att du bytte till A från min. Ja, den rundan. Är du trög? Jag flashar in det, honken. Blå. Vem är blå? Ja, det är två där. Kim saknar ju järnfält. Varför har du en USP, Fille? Eller vem är blå? Jag. Fille, varför har du bara en USP? Ja. Nu lurade han att jag stod där också. Och jag stod ju där också. Alltså. Helt seriöst, jag stängs snart av spelet. Åh, oh, alltså. Nej, nu skriver jag fel. Vadå Ludi? Vad fan skulle jag hålla på att skriva Ludi? Ja, du heter ju det. Sluta dö på A. Ja, har vi Forse nu eller? Forse, vi köper. Men grejen var, Fille lura alla terrorister att du stod direkt vänster, sen gick jag dit. Och då hade du farit bort. Det var ju ditt eget fel att du gick dit då. Varför byt alla positioner? Det gör som du kan. Jag byt mitt i en runda då någon dör. Ja, du kan inte hålla A själv, ärtgärna. Bomb UG 50 HP. Varför stod du öppet och död? För att du släppte just när jag stod öppet. Ja, då stod jag öppet. För att du släppte, ja. Ja, varför stod du öppet då? Jag släppte ärtgärna. Nej. Alltså bestämde varför du ska. B. Många. Men till toppmatt. Det är bara jag, Fille. Nej, UG. Det är bara jag! Oj, oj, oj. Fille, det är bara jag, UG. Stopp, det var stepp. Det är jag! Jag pushade UG, Fille! Kan vi vinna? Eller ska vi spela för att förlora? Eller ska vi spela för att vinna? Men Kim är ju trög. Kolla. Scoreboard. Ja, vad är det med scoreboarden? Scoreboarden. Ja. Hur fan säger du, Ken? Han har ju något jävla fel. Han har ju något jävla talfel nu också. Om du ja, får man inte vara irländare? Ja, vad är det med scoreboarden? Oj. Jävla mongo. Käft, Kim. Ja, de har aldrig gått B. Vem smokar Pallas? Jag är ju här! Nej, att du går in ditt brutala mongo! Smok mig. Jävla mongo. Trippel flasha gärna. Det var jag. Jävla mongos. Jo, du. Kake för president. Ja, vilket land då? Alltså, sandwich! I smoken, pusher! Honken! Och honken och baita igen. Vadå baita? Vad lägger du han? Slow. Ta vi P bak. Alltså hur fan kan man fastna av smuggen? Nu lyfter vi grabbar, nu lyfter vi. P. Snart går jag om dig muggen. Tack. Ja, bra. För jag är redan less. Alltså vem blocka? Så Lodi, du skulle inte gå mitt i mongo. Just det, fan. Jag glömde bort det. Stället sajt, Fille. Asså. Jag räddade ditt liv, Ken. Jag höll på att ta mitt liv. De har aldrig gått, jag lämnar dig. Vadå lämna B? Varför är vi alla mitten? Ja, muggen är där. Dope mitt. Fan, jag failar! A-sight. Honken! Släpp inte A! Nej, fan, jag har aldrig hållit A. Muggen gick inte A, så. Nej, då håller jag A, då får du inte släppa det. Det är några mer. Vi är fan, ingen A, oss, vi är fem i mid. Det här är OP. Fan, spelar vi? Är muggen på B? Ja, det är det jag menar. Klagar på tv. Jävla mongo. Hej, vi tänkte spela in en Q&A. Så ifall ni har något ni vill fråga oss, skriv en kommentar. Så kanske vi tar med den till nästa video. Och ifall ni inte redan gör det, prenumerera på vår kanal. Så blir vi glad. Vi ses i nästa video. Ha det bra!